Tja, välkomna till Queen's Park. Och vi har spelat en halv säsong sedan vi senast träffades. Och ja, det har gått så som jag trodde att det skulle gå, att vi har krossat allt motstånd. Men det är lite trubbel i paradiset, måste jag ändå säga. Vi började säsongen med att låna in otroligt högkvalitativa värvningar som i stort sett hade engelsk Premier League-nivå i sig. Och det gjorde ju att vi har totalt dominerat ligan. Jag kan väl visa de fem målen vi gjorde mot Air, som är våra toppkonkurrent i ligan. Där det var Jones, Adam, Jones igen, Hutchinson och Ekpiteta. Så enbart nya spelare. Och först steppade Jones upp från straffpunkten, hade inga problem. För att sen skulle vi bara trycka på Hutchinson, som hade lekstuga ute på högkanten hela tiden. Hittade in till Josh Adam, som ja, även han var helt fantastisk. Ricky J. Jones skulle även göra 3-0 på straff igen. Och ja, mannen, myten, legenden Ricky J. Jones hade också lekstuga. Hittade in till Josh Adam. Bollen studsade till Hutchinson. Och ja, det var inte allt, utan Ekpiteta skulle också göra 5-0. Och ja, det såg ut så här i stort sett hela försäsongen. Vi hade även 5-0 mot Hamilton, som jag kan väl visa. Det var Ricky J. Jones, Bernard och Hutchinson som gjorde målen. Josh Adam, Hutchinson och Ricky J. Jones, de hade, alltså jag har aldrig sett en trio göra så mycket kaos på Football Manager någonsin. Alltså, nej, de stod för allting. Och Dijon Bernard, som kom in från Manchester United, också var kanon. Vi fick mycket, mycket straffar, och jag tror att det är för att våra offensiva spelare var så otroligt snabba. Så motståndarna hängde liksom inte med. Glatzel hittar in till Ricky J. Jones, som gör lite fräck klack. Bara för att håna motståndarna ännu mer. Och ja, vissa fans tyckte det var lite väl mycket, men ja, vi hade väldigt kul. Strap hittar in till Hutchinson, och jag har haft väldigt kul över Louis Straps namn. När jag byter in honom så tänker jag att the strap is on. Men ja, i alla fall, vi fick stryk mot Air sen i deras revansch, kan man säga. Vi lånade in Hiroki Shimada, men som ni ser nu, han är inte på lån hos oss längre. Och det var här problemen började. Alla tränare kom och tjatade på att deras spelare inte spelade på rätt position. Till exempel Hutchinson ville, vilket lag det nu är, lånat dem, att han skulle spela offensiv mitt. Men jag spelade honom som högytter. Och vi snackade med managerna och de var lugna med det. Men sen när januari kom så kallades alla tillbaka. Så Hutchinson, Adam och några fler har stuckit. Vilket lämnar oss lite i ett jobbigt läge, då vi inte har de här bra spelarna längre. Och då blir det ju tillbaka till Craig Slater, som jag har fått lite speltid. Men grejen är, vi leder med otroligt mycket poäng. De senaste två matcherna har varit två oavgjorda mot Partick Thistle och Air. Så att vår form har ju dratt ner sig lite, vilket är lite oroväckande. Men jag tror ändå vi ska ha vad som krävs för att komma i mål. Jag har värvat in Tom Edwards på en gratis transfer efter att hans kontrakt gick ut med Stoke. Och han ser ut som en väldigt nyttig spelare, redan värd 26 miljoner. Han har en utköpsklausul för missad upplytning på 25 miljoner. Och friköpsklausul från inhemska klubbar på 33 miljoner. Men eftersom jag tror att vi kommer gå upp till högsta divisionen efter den här säsongen, så kommer ju den strykas. Vilket kommer göra att han egentligen inte har någon friköpsklausul, eftersom att då har vi inte missat upplytningen och kan inte göra det i framtiden. Så att det är lite där vi är. Jag har precis spelat matchen mot Air. Jag tänkte ha det i avsnittet eftersom att de blev tvåa. Men jag var lite stressad eftersom jag skulle ha ett möte med för ex-jobbet som jag håller på med nu. Så att jag bestämde mig för att ta två matcher mot Wraith och Hearts istället. Och sen tänker jag köra klart resten av säsongen. Och förhoppningsvis då så har vi ju kvalificerat oss för spel i Premier League nästa säsong. Jag kommer kalla det Premier League trots att det heter Ladbrokes Premier League. Jag orkar inte säga Ladbrokes hela tiden.
Och Premiership, det heter egentligen Premier League, är jag ganska säker på. Och som ni ser i högsta tabellen nu så är det faktiskt Aberdeen som går mot en chockvinst i ligan, vilket hade varit kul, för då betyder det ju att det är inte Celtic Rangers som vinner hela tiden, och på spelet så är det bara Rangers som har vunnit. Deras striker för Aberdeen är Armando Sadiko. Jag känner igen hans namn i alla fall. Men vi hoppar till matchen mot Wraith den 1 februari. Så, Wraith hemma. Vi ligger såklart på första plats med målskillnad på 40. 47, det låter lite dumt nästan. Men vi har en 47 positiv målskillnad. Och vi möter alltså Wraith som faktiskt ligger på en tredje plats. Så att det kan bli en ganska tuff match. Vi har fått in en ny spelare på lån från Manchester United. Och det är ingen mindre. Och sen har vi massor med på provspel bara för att jag vill se om de var någonting att ha, vilket det inte var. Men vi har tagit in Kevin Cowie. Han har bra acceleration, bra arbetskapacitet och mod. Och kommer spela hög ytter för oss. Och är ganska säker på att han kommer prestera, så att vi har fått in lite mer kvalitet helt enkelt. Ricky J. Jones är tyvärr inte tillbaka. Tror jag inte. Ta bort de här. Ricky J. Jones är inte tillbaka. Vi kommer sätta in Colm Ainley på bänken istället för Bob McHugh. Och Callum Morrison istället för Thorburn. Och så kör vi stenhård. Det är Edward, det är Ekpiteta som inte kommer spela som en spelfördelande mittback, för det är han inte. Bernard Strap-on. Bateman Erhahon. Nej, jag tror jag kommer spela. Nej, Slater kommer spela lite mer offensivt. Så Erhahon, Bateman, Slater, Chalmers. Chalmers har inte varit bra. Grejen är den här rollen har inte varit så jättebra. Så jag kommer sätta in någon som ytter, Colm Ainley istället, se om det kan förbättra prestationerna lite. Richard Wilson kommer vara på topp och Cowie på högytten, så hoppas jag att vi har vad som krävs att inne över Ray. Jag kommer testa att spela på 3D, se hur väl det funkar. Jag vet inte varför jag har två tabeller, vi kan ta deras. Han har spelat 4-2-3-1. Ser det ut som, det har varit en otroligt tråkig match än så länge. Okej, vi har en hörna, Craig Slater, vi har gjort så mycket mål på hörnor och det är ingen annan än Dijon Bernard som gör målet och gör att vi tar ledningen mot Wraith. De hade haft någonting och ja, Ekpiteta och Bernard, vilka spelare det är eller? Men det är det jag känner, det är inte så jätte... Ja, nu kanske de gör mål på frispark. Gillan. Edwards rensar bort den och vi borde väl vara först på den. Det är vi inte. Cowie kämpar tillbaka. Vi vinner den inte. Utan det är Flores som har ett väldigt exotiskt namn. Stanley hittar Whittaker. Och det är en bra räddning av Heragi och sen en rensning på mållinjen. Så att Wraith är inte borträknad än. Nej, men jag känner väl att varför ska jag visa varenda match i den här serien? Det är bättre att vi kommer upp till Premier League så snabbt som möjligt. Men jag är inte jättenöjd med spelet, det är jag inte. Spelar ganska tråkigt måste jag säga. Okej, de har en örna. Gullen. Heragi plockar ner den, såklart han gör. Såklart han gör. En lång, lång boll upp till Kay Binne som jag tagit in. Och det är straff. Och bara för att han är legend, bara för att han är legend i klubben, så är det ingen annan än Kay Binne som ska ta den. Han förtjänar att ta den. Kom igen, Kay. Jadå! Ynglingen Kay Binne gör sitt andra mål för säsongen. Och det är frid och fröjd och vi vinner mot Wraith utan problem. Edwards, Slater, Bateman. Alltså ni kan ju tänka er, nu har vi ju våra bästa spelare blivit tillbaka kallade. Ni kan ju tänka er hur bra vi var innan. Quitongo in till Kay Binne som nickar. Ah, jag körde fistbumpen innan jag var så säker på att Kay Binne skulle göra mål. Men han är nicka i ribban. Ni förstår ju hur dominanta vi var innan. Det var liksom inte något värde i att se förutom att det var jäkligt bra spel emellanåt. Men det var ingen spänning så att ja. Vi gör så här. Det finns ingen mening med att jag ska spela mot vilka är det vi möter nästa match. Ja just det är ju ändå Hearts i kuppen så det kan väl vara lite kul att visa. Så att vi syns vid matchen mot Hearts. Okej, för matchen mot Hearts så kommer vi experimentera lite för att se lite andra spelare från start. Brooken kommer spela på högerbacken och Pie, som jag kan inte sluta tänka på låten American Pie, vilken låt det är.
Carroll som är lite mer defensiv inne i mittfältet tillsammans med Erhahon. Kaybinney bakom Kawi. Chalmers ute på vänsterkanten och Ainley ute på högerkanten. Thorburn kommer komma in på bänken och Ricky J. Jones är fortfarande inte återhämtad. Jag kommer också sätta in... Nej, så får det bli, så får det bli. Så hoppas vi kan vinna med Hearts. Det måste finnas två målvakter, right? Okej. Okay. Mitchell in då och ut med Morrison. Jag förväntar mig inte jättemycket. Hearts ligger högt upp i Premier League och jag tror vi kommer få storstryk. Men förhoppningsvis kan vi göra en fin insats helt enkelt. Hade vi haft de här lånespelarna så hade jag fan kunnat tänka mig att vi skulle ta dem. Men nej, inte nu. Okej, de har frispark. Kingsley. Jag gissar på att det inte är Kingsley Coman. Nej, det är Stephen Kingsley. Och det är en kanonfrispark för andra målet för säsongen. För han känns som en vänsterback. Jag vet inte. Det känns som en vänsterback. Inte en aning, men det känns så. Vi har inte varit så jättebra i matchen. Men som sagt, jag förväntar mig inte jättemycket. Men står det fortfarande 1-0 i slutet av matchen så kan vi forcera framåt. Men just nu vill jag inte ändra för mycket. All right, halvtid. Inte varit så dåliga måste jag säga. Inte så dåliga. Jag kommer göra om Kevin Cowie till en pressande forward. Försöka få med honom lite mer i spelet. Samtidigt som Kaybinney går upp som en skugganfallare bakom Kaybinney. Eller bakom Cowie. Försöka få lite mer press in i boxen. All right, det börjar ticka så att det är 20 minuter kvar ungefär matchen. Vi är i matchen. Kaybinney spelar faktiskt ganska bra. Vad kommer jag göra? Jag kommer sätta upp Kaybinney på topp. Ta ut Cowie. Sätta in Richard Wilson. Sätta in honom som måltjuv. Kaybinney lite mer som en släpande forward. Försöka att han kommer in lite där. Yttrarna har att de siktar med inläggen mot centralt. Och så försöker vi skapa någonting nu i slutet. Jag kommer också sätta in Louis Strapp istället för Logan Pye, som Louis Strapp har ett bättre inlägg på sig, eller en bättre inläggsfot. Faktiskt statsmässigt har vi varit ett ganska lyckat lag, men inte rent chansmässigt. Kommer flytta ner Binnie igen som en skugganfallare, men har Wilson lite mer åt höger. Jag vet inte, försöker bara göra någonting lite lurigt kan man säga. Okej, det är tyvärr Hart som har inkastet. Kan vi bryta den? Flanagan som är vår gamla spelare. Vi glidtacklar fram den till Nunn. Och George Nunnan gör 2-0. Och matchen är över. Tråkigt, men vi har ju inte skapat någonting. All right, vi är ute ur skotska cupen. Och det visar sig att vi har lite att jobba på inför uppflyttningen till Premier League. Men det är allt för det här avsnittet. Tack för att du har kollat. Hoppas du har tyckt om det. Den här QP-saven, jag känner att... jag älskar den fortfarande. Jag kommer fortsätta med den för jag tycker den är svinkul. Och jag hoppas att ni tycker att den är svinkul också. Men det känns ju nu lite den här säsongen i andra divisionen. Blir lite... att man är i limbo för att vi kommer gå upp. Det är inte mycket att visa. Vi är bättre än alla andra lag. Och därför så hoppas jag att... nästa säsong kommer bli riktigt tuff. Eller hoppas, men jag tror att den kommer bli tuff. Så tack för att ni har tittat. Vi hörs imorgon då det är FF till 1000. Men super tack för att ni har tittat. Betyder så mycket. Så får ni ha det så bra och ta hand om er. Tja.